comfortable and try to be. I think so. Piraiba, Lucero och Saltadon är några av namnen som de fått. Den tillhör familjen antennmalar och finns i större delar av Amazonasområdet. I Surinam är den känd som Laulau och det är här vi befinner oss just nu. Laulau betyder ungefär galen och det beskriver den här fisken väldigt bra. Den är hänsynslös, stark och aggressiv. Och många av de lokala fiskarna vågar inte ens försöka fånga den. Man vet inte så mycket om dem egentligen. Man vet inte om de lever i grupper eller om de lever ensamma. Om de vandrar eller stationära. Man vet inte heller exakt hur stor den kan bli. Men man vet att den blir stor. Över 3 meter i längd. Och det gör den till en av de största sötvattensfiskarna i världen. Surinam är det minsta självständiga landet i Sydamerika. Hela 12% av landets yta består av skyddade naturområden och man verkar ha förstått att det lönar sig att värna om naturen. Och ett tydligt tecken på det är att ekoturismen har vuxit sig starkare och däribland fiske. I djungeln här finns allt från apor, tapirer och jaguarer till giftiga ormar och spindlar. Det här är ett av de rikaste naturområdena i hela Sydamerika. Tänk att Daniel aldrig lär sig. Han var barfota. De hade precis berättat en. Vi körde en ifrån den här byn där vi är. Tiapura. Han var död innan han kom fram till Tiapura. Han blev biten av en bushmaster. Det är jag som ormbete. Efter flera dagars resande är vi äntligen framme. Trots att äventyret började för länge sedan är det först nu att tackla upp sjöarna. Det känns verkligen i hela kroppen att man har kommit till en helt annan värld. Laulau. Till och med de här små kan jag säga. Fan vad vackra de är. Mm. Grymt fin. Alltså de är så vackra så att det... Yeah, he's been under the fight maybe. Yeah, under the fight. They know it's... They can get a free meal. Nej, jag fick på en piraya, han hann inte ens drilla in den innan de började tugga. 3 tugg tog den. Tugg, den lever fortfarande. Om jag släpper tillbaka den här kommer den simma iväg. Det är det som är det värsta. Jag funderar på den som bete istället. Det är perfekt. Det är...
färdig bit. Det är bara kasta ut. Klarar du det här själv eller? Det måste du göra. Nu filmar jag. Nu! Ja. Det krävs rejäl utrustning för att kunna landa de här starka fiskarna. Ett 50 punds havsfiskespö och en stor rulle laddad med 250 punds fläpad lina. Det gäller att kunna sätta emot allt vad man har om fisken försöker simma ner bland de stora stenarna på botten. Här är Thomas tackel efter ett napp. 175 kilos kevlar tufft. Hårt! Nu bara, nej, den sticker upp. Va? Går han mot sten eller? Nej. Nej, den är kvar. Hold the boat, hold the boat. Det här blir alldeles för grovt. Sitter han fast? Jag fattar inte vad man ska göra. No, no, no. Hold the boat. Det här var inte optimalt. Nej. Skojar jag inte. Ja, ja. Ja, han kör. Det är fisken som håller dig där nu. Fet van. Ja, skojar inte. Ja, vi återkommer på land sen. Nu är vi inne på land. 191 centimeter. 117 i omkrets. Han ser så där trött ut som vanligt, Bosse. Det var nära stenarna ett tag där, Bosse. Helvete. Lite slit på linan. Ja, men Rampi körde båten jävligt bra. Den höll. I början var det lite jobbigt. Ja. Men det, vi löste det. Ja, det är precis att man grejer fullt om det. Ja. Det är en evig kamp. Från att trilla i och spöna och på gåsar. Ja, det är fan på gränsen. Ja. Framåt. Ja. Det är så där får man inte orka lyfta heller. Fan, Bosse får det. Jag hoppar. Får bara styrka träna. Ja. Det har jag sagt nu, 10 år. How much pound do you think? That one? 200 pounds. Yeah. 200 about around 200. 200 or something. Yeah. Too heavy to lift. Yeah, my level. Grattis. Härligt. Mycket bra start. Ja, skoja inte. I'm glad you get one. Yeah. I can go home now. Och förutom Lau Lau får vi även Red Tail Catfish. De blir inte riktigt lika stora och starka, men är väldigt vackra och får den alltid på bra humör. Morgonfisk,
Tjockade yeah. en fisk på levande bete. Känns det bra nu? Känns som en uppvärmning. Yep. Ja. Japp. Japp. De låter så lustigt de här fiskarna. Härligt. Gott. Ja, det är god då. God tack. Ställer det bakom mig istället. Ja. Där, nu kommer den upp. Det är rätt hejl! Det är rätt hejl! Det är helt sjukt! Vilken jävla rätt hejl! Jag trodde det var därför ni inte gjorde någonting. That's why we all... It's only make one run. Because it's the rätt hejl. Jävla rätt hej! Det sjukaste jag sett! Dra på! Vilken jävla rätt hej! Fy fan! Jag har kvar huvudet på malen också. Den där käkar han. Ja, men den där är väga 35-40. Nu måste du ju någonstans mellan 35-40. Hela huvudet hit och så. Ja, det där. Lyft upp den så. Och så fram med det. Bland alla spektakulära djur här ute finns jätteuttern. Den blir nästan 2 meter lång och livnär sig på fisk och krabbor. Den är väldigt ovanlig och listad som utrotningshotad. Trots det är de väldigt lekfulla och nyfikna djur. De inspekterar oss noggrant men verkar annars ganska obrydda om vår närvaro. Här ute får de leva i fred.
Fiskar du älvflundra, Toppa? Nej, bort med honom. Flodens djupaste delar. Ja, jag märker det. Det är 30 meter här. Ja, yeah, it's about 30 meters. I know. Ja, jag tror att det är en red tail, eller? Nej. Tror du inte? Nej. Och han står på 20 meter. Åh, det är lugnt, Sampa. Jag kommer att badda min penna. Är det som älvflundra? Nej. En lite mer snabbsimmande fiskar. Jag missar hela rusningen. Eller två rusningar missar jag. Mm. Där är den. Come on baby! Come on baby! Okej, run pip. Ja. Ja, den där är fin. Den där är fan en 2 meter nästan. I love it! Precis. Smaller än my personal best. Yeah, yeah, it's a nice one. Yeah. Nice one. We will. Tompa, grattis. Fan vad jobbigt. Fan vad du gnällde den här gången. Ja, nu idag nu när jag känner min rygg. Jag måttade inte 1,99, Bosse måttade inte 2,01. Och då tänkte jag, då kör vi. Oh. If you go in a dip, you can't hold him back. We'll pull you out. Yeah, pull you out. Water skiing. Water skiing. Det är jag. Ja, grattis till 100 kilos, gubben. Thomas fisk på 2 meter är ett väldigt fint exemplar. Men vad de största väger får vi aldrig veta. Nej, jag tappar den. I lose it. Nej, veva. No, I lose it. Ja. Yeah. Jävla asig. Hur känns det där? Varför måste vi filma det här? Det känns jävligt. Det känns overkligt. Det känns helt sjukt. För hade den där bara fortsatt, den var ju liksom mitt i floden. Den här kanske kunnat fått upp. Det känns jobbigt. Men det är den 8:e jag missar, så jag fått upp en, så jag vet ju att det inte är lätt. Vad det för ljud vi hörde alldeles där? De kallar det för en timefly som ska vara en så här stor, ser ut som en vanlig fluga säger de. Aldrig sett den, men de låter helt öronbedövande högt. Och kommer igång så här en gång i timmen.
nu tillsammans med alla andra insekter här på kvällen. Lite arer som skriker i bakgrunden också. Stämningen här är verkligen, alltså det är tjockt i luften verkligen. Betesfiskar som en halv anjumara på kroken. Ja, det är lite av vårat safecard den här resan faktiskt. Ja, det är helt fantastiskt bete. Det ändå varför, men det luktar väl på ett speciellt sätt. Attraherar stora laulas framförallt. Alltså. Mm. Med galna i det. Jag säger inte emot. Fick en precis på strax över 1,30-1,35 kanske. Och klippte en stor jävla anjumara-bit. Ja, en kilosbit. Ja. Ja, då drillar man stor laulau igen. Det är inget tvivel, annars blir det. Men du överraskar mig. Jag har haft sådana här enheter. Nyckar som är typiska, det känns som att med det här trycket så slängs bara spöet bakom huvudet om man tror man har tappat den. Och sen sekunden efter så får man ett jävla whiplash tillbaka. Det är lika vidrigt när det släpper som skönt när man känner tyngden. Du kan hålla upp den för kameran. Ja, ah, filmar du? Ja, jag har filmat hela tiden. Så allt skitsnack är med. Kolla här. Vad var det, 27? Ja. Jävla bred över ryggen. Ja, de är vackra. Hej, hej då till kameran. Sönder är alltid söndertackel och krokar. Ren och skär ondska. Det var inte lite. Jag tror vi kör på elektrisk ål idag. Får du den väga? 3 kilo. Så tur är så är den död. Det har visat sig varje gång jag har på det här så har jag fått napp faktiskt. Så att, det känns lovande. Mm. Så vi skär en bit av den här. Vi tar en 30 cm av den där, va? En kuklängd. Ja, jag tror det blir lagom. Det tror jag också faktiskt. Allting börjar med ett partik från rullen. Linan börjar rinna ut ett stadigt tempo och adrenalinet börjar pumpa genom kroppen. Vetskapen om vad som simmar i de här floderna gör en nästan lite rädd för att plocka upp spö och dra åt bromsen. Ja, Marcus på en laulau. Han är inte med rusningen givetvis. Jag var tvungen att leva in spön och sånt där. Det är stenarna där, det är det som är en av de farliga grejerna som finns här. Så man först försöker backa upp oss till säkrare områden.
go more. Så får du hålla. Yeah, you can keep on backing so the fish come up. Den kan komma att göra en rusning om den fortfarande har kraft. För den, nu får den vila liksom. Men... Alltså det här är nog för bra för att vara sant. Jag trodde jag aldrig. Och så helt plötsligt så blir det verklighet. Vilka jävla starka fiskar. Ja, det känns verkligen. Ja, det är en vinst att få upp den liksom. Helt det är, verkligen. Ja. Jävlar, vilken fin. Första kastet. Tror att vi hamnar i paradis.
alla nyanserna i fjällen också. Grönt och gult och svart och guld och allt möjligt. Ja, det var otroligt vackert. Ut och simma upp den stora öppen. Börjar kännas i kroppen, va? Vill du ha fören? Vill du ha fören? Inte många meter kvar nu. Spontan kommentar. Fy fan vad svettig jag är. Exakt 2 meter den också. Ja. Ja, ja, jag sa att det var en stor fisk. Tyckte att den var stor. Ja, den var stor. 2 meters exakt. Ja, de är... Alltså, försök komma på någon bra att säga framför kameran varenda gång, men man är så jävla mållös. Fisken får liksom tala för sig själv. Sista dagen på fiskeresor är alltid magisk. Och det skulle den även bli den här resan. Nu ska du bara hugga. Sista morgonen. Mystiska morgonen. I Monotobo. Här är en... ett as. Det är den största hittills. Jag känner direkt på gungningen. Ska jag ta upp min spöbosse? Ja. Det här är ett riktigt as. Såg du gungningen? Ja, jag såg gungningen. Den är vidrig. Och jag har ändå växlat ner och jag kan ändå inte leva in. Missar jag första rusningen som vanligt? Det är enorm jävla spöböj alltså. Det kan vara en rädd, jätterädd här, det vet jag. Nej, inte med de där huvudskaken. Tror inte jag. Jag måste gå fram nu. Ja, jag gör det. Oh, det där är ingen red tail skak. Värsta stenarna här alltså. Den slår bara ut, tror jag. Jasså.
Toyota tar med fan dubbelvikt. Nu kommer den när som helst. Have you tried to? Yes, I have lite stress på magen. Ja, men alltså vet du hur vilken... Jag är helt färdig. Vi satt och filmade i morse, men det var något fel på kameran. Då sa jag det så här. Det är liksom magisk dimma liksom. Det måste hända någonting. Filmar vi Paco så funkar det. Filmar vi när Paco körde så här som fan. Sen bara 10 minuter senare så... Oh man! Med sin breda rygg och 206 centimeter i längd så blir det här den största Lao Lao som får den här resan. Kan lika gärna klippa en till nu alltså. Och självklart var det inte slut där. För bara några minuter senare så får Bosse ett tillhugg. Good. Du har den. Du har den. I try to get it out from the cliffs. Where is the anchor line? Oh no. Towards the anchor line. Oh no. Oh it's Jag kommer aldrig få upp den här. Jo då. Lite här någon linje. Nej, jag förstår det, så den får fart. Kan han backa bort den härifrån? He wants you to start the engine and put it away from the rocks. Oh, take it easy. Ja. Den bara skär ner. Den här kan vara hur stor som helst. Thank you.
spontan kommentar, Bosse? Vågar du avfärda det eller ge det? Nej. Nej. Okay, it's up now. Den är stor. Ja. Den är svinstor. Ja! Snacka om revansch. Jag är helt färdig nu. Spöt på ringarna här. Måste jag göra om. Det där är melodin, jag lovar. Klippa på och klippa på och klippa på. Annars slutar de aldrig sina rusningar. Man ska känna vem det är som bestämmer. Man ska aldrig ta in fisken i båten. Kan ju slå sönder den. Som Jakob gjorde. Aldrig. Det var lite panik där ett tag. Den började bråka även här ute. Så mina stygn gick åt helvete i fot. Jaha. Efter här är det bara att åka in, va? Ja. 193 and 123 centimeters around the girth. Big fish. My favorite fish. Fortsätt med det. Ångla lite. Där stack han. Nu är jag helt färdig. Kommer han vara det?